Så där. Innan jag går igenom några exempeluppgifter här kommer jag på att jag ska visa hur man får fram exakta värden på diverse vinklar inom trigonometri. Och de ser så där luriga ut så att man kan undra vad de har fått roten ur 3 och roten ur 2 ifrån och så vidare. Och det är också väldigt enkelt. Kan du rita en kvadrat med sidan 1 och dela den på mitten samt rita en liksidig triangel med sidan 2 och dela den på mitten? Ja, det är allt du behöver veta. Och egentligen definitionen som man lärde sig i matematik 1 vad det gäller sinus, cosinus och tangens. Då kan du få fram alla de här värdena som ni har i formelbladet. Men man kan ju fråga sig hur har de kommit fram till dem? Och det ska jag visa här tänkte jag. Och här nu då så står det både vinklar i grader. Ni ser här 30, 45, 60, 90, 120 och så vidare. Men ja, så har vi i radianer också. Och radianer har ni ju kanske inte lärt er om ni lyssnar på mina videos. För det kommer jag gå igenom senare. Så att de här pi genom 6 och så vidare, det ska ni... behöver ni inte titta på, utan ni tittar på graderna här. Och ja, vi börjar med att rita upp 2 stycken trianglar. Den ena triangeln har vi konstruerat genom att det är en halv kvadrat med sidan 1. Så egentligen så är det ju 1, 1, 1, 1, en kvadrat. Och sen delar vi den på mitten. Och delar man en kvadrat på mitten, då vet man att då delar vi den här 90-gradiga vinkeln i mitten. Och då får man ju 45 grader. Och utifrån det här nu då, så, ja just det, roten ur 2, var kommer det ifrån? Ja, det är bara Pythagoras sats. 1 i kvadrat plus 1 i kvadrat är lika med c i kvadrat exempelvis. Lös ut c, kommer ni få att den diagonalen kommer vara roten ur 2 lång. Så den här liksom är bra att memorera och bara kunna rita upp. Även om man får de här på... i ett formelblad så tycker jag ändå att man ska kunna härleda de här utifrån de här 2 för det är så pass enkelt. Och då gör man ju som så att kör de klassiska definitionerna nu av sinus, cosinus och tangens. Det här motstående genom närliggande, ja det är tangens. Motstående katet genom hypotenusan i sinus, närliggande katet genom hypotenusan i cosinus. Så om vi börjar här nu då, jag har ju dratt de exemplen här. Sinus 45 grader, så att vi står vid den här vinkeln. Den är 45, är lika med motstående katet genom hypotenusan. Så sinus 45 är 1 genom roten ur 2. Det är alltså ett exakt värde. Ser ni det? Så har vi den. Och så kan vi ta cosinus 45. Kommer vi få samma värde eftersom vi har 1 här. Båda kateterna är 1. Så det är närliggande genom hypotenusan, vilket är 1 genom roten ur 2 det också. Tangens 45. Ja, det är motstående katet genom närliggande katet. 1 genom 1 är 1. Så tangens 45 är 1. Om vi kikar på, så det var allt vi kunde, det var ju egentligen det vi kunde få ut ifrån den här halva kvadraten med sidan 1. Om vi tittar här nu då, låt oss konstruera en liksidig triangel med sidan 2. Så det är 2, 2, 2. Och en liksidig triangel, då är alla sidor lika långa och alla vinklar lika stora. Då menar jag yttervinklarna här. Så att den är 60 grader, den är 60 grader och hela det här uppe är 60 grader. Sen gör vi så att vi delar den här på mitten, vilket kommer innebära att vi delar ju den vinkeln på mitten här uppe då, så att då får vi bara 30 grader där. Och vi kommer dela den här sidan på 2, vilket innebär att de blir 1, 1 långa där. Så om vi bara tittar på den ena sidan här nu av den här triangeln, så att vi glömmer bort den. Ja, roten ur 3 ska vi däremot kvar. Så den här triangeln nu då är värd att komma ihåg. Och roten ur 3 där, det är den ena kateten, den får man också fram genom Pythagoras sats, så det kan ni ju testa själva. Men den kommer bli roten ur 3. Återigen har vi en rätvinklig triangel och då kan vi köra de klassiska definitionerna på sinus, cosinus och tangens. Så får vi se vad det blir och då har vi 2 vinklar att joxa med, både 30 grader och 60 grader. Så att om vi börjar här, har jag tagit sinus 60 grader. Ja, sinus 60 grader, då står vi här nere, här har vi 60 grader. Så sinus för den vinkeln är motstående katet
genom hypotenusan, vilket blir rot under 3 genom 2. Det har vi där. Och cosinus 60, ja det är närliggande genom hypotenusan, så det blir 1 genom 2. Det har vi där. Cosinus 60 är alltså en halv. Och tangens 60, ja det är motstående katet genom närliggande katet. Det är rot under 3 genom 1 som blir rot under 3, och det har vi där. Och så har vi sinus 30, då får vi gå till den här vinkeln. Sinus 30, det är motstående katet, då måste det vara den. Genom hypotenusan, det är 1 genom 2. Har vi där. Cosinus 30 blir närliggande katet genom hypotenusan som är rot under 3 genom 2. Och sen så har vi tangens för 30, vad det? Ja, det är motstående katet genom närliggande katet, vilket blir 1 genom rot under 3. Och sen så är det så att den här tabellen innehåller ju fler värden än upp till 60 och sådär. Jag kan också snabbt säga hur man kan lista ut vissa andra värden väldigt enkelt. Säg, om ni tittar på enhetscykeln, då är det en väldigt grötig enhetscykel, men det spelar ingen roll. Om vi börjar med 0, 90, 180 och 270 grader påstår jag är väldigt enkla, och man bör kunna dem i huvudet då. Så om vi tar sinus 0 grader, ja det är ju den punkten där då på enhetscykeln. Och sinus y-koordinaten, och vad är den för y-koordinat? Ja, den har y-koordinat 0. Så sinus 0 grader måste vara 0. Vi kan ta sinus hela varvet här. Skulle vi rita en linje rätt upp här, eller en radie, då har vi en punkt här uppe. Så att sinus 90 grader, vilket det måste ju vara positiva x-axeln upp dit, blir 90 grader. Sinus 90 grader måste ju då vara 1, för den punkten har y-koordinat 1. Sinus 180 grader, ja det är ett halvt varv, det är därifrån till dit. Det är den punkten. Och vad är den för y-koordinat? Jo, den har y-koordinat 0, så sinus 180 grader är 0. Och sen så går vi 90 grader till, då har vi gått totalt 270 grader. Och sinus 270 måste ju vara minus 1, för y-koordinaten för den punkten har värdet minus 1. Skulle vi gå 360 grader, och det här är viktigt, jag kommer att prata mer om det när jag pratar om trigonometriska funktioner. Men har vi gått ett helt varv nu då, så kommer vi tillbaka igen. Och sen så skulle man kunna fortsätta över 360 grader och ta två varv, 720 grader och så vidare. Man kan alltså gå flera varv i en enhetscirkel. Men då märker man att när man har gått ett helt varv, då är man tillbaka där man började igen. Och därav de trigonometriska funktionernas periodicitet, att de är periodiska, de upprepar sig själva. Och det där har ju vida tillämpningar inom fysik och så vidare. Det är mycket i vår värld som är periodiskt. Så att vi är tacksamma som har de här trigonometriska funktionerna som gör att vi kan matematiskt beskriva sådant som är periodiskt. Ja, om vi tittar på cosinus då, de här 0, 90, 180, 270 grader. Ja, cosinus för en vinkel motsvaras av x-koordinaten för respektive punkt. Så cosinus 0 grader måste ju vara lika med 1, för x-koordinaten för den punkten är 1. Cosinus 90 grader, ja det är ju x-koordinaten för den punkten, den är ju 0. Så då måste cosinus 90 vara lika med 0. Cosinus 180 grader, ja det är ju x-koordinaten för den punkten. Och den har x-koordinat minus 1, så cosinus 180 grader är minus 1. Och cosinus 270 grader, då är det x-koordinaten för den punkten och den är 0. Så cosinus 270 är 0. Och 360 grader, då har vi kommit tillbaka till början och då upprepar allting sig igen. Men det finns ju lite andra intressanta, och jag ska inte visa alla, men exempelvis... Vi kan ta, här står ju 210 grader. Det finns ju inte med i någon av de här trianglarna. Men hur långt ifrån 180 grader är 210 grader exempelvis? Det är ju 30 grader, va? Så. Och då kan man ju analysera som så här att 30 grader, ja, 30 grader är ju, vi tar exempelvis sinus här nu då. 30 grader, sinus 30 grader, nu har vi där. Det kunde vi lista ut via den här triangeln, det exakta värdet för det, det är ju 1 genom 2.
Och då av ren symmetri här nu på andra sidan, rakt över så här, så kommer vi ju inte ha samma y-koordinat som sinus 30 grader här, va, som är en halv. Men däremot så kommer den få samma storlek fast negativ. Ni kan tänka att höjden för den punkten, det är ju här, kommer ju vara samma som så att säga höjden eller vad man ska, sträckan från x-axeln kommer ju vara samma. Så att det avståndet och det avståndet är ju samma, men de har ju olika tecken på grund av att den här ligger under x-axeln, så vi har negativ y-koordinat, men det är ju samma avstånd. Vilket innebär att den här måste då ha minus en halv istället för en halv. Och så kan man resonera kring fler då. Så att 210 grader sinus 210 grader, om man inser och ritar ut enhetscirkeln och säger att ja, men vänta nu, 210 grader det är 30 grader ifrån 80 grader. Och via symmetri så kommer det se liknande ut. Värdet kommer vara samma som sinus för 30 grader fast med ombytt tecken, eftersom den här y-koordinaten ligger här nere då istället för ovanför x-axeln. Så att så kan man resonera vidare här nu då. För att 225 grader det är 180 grader plus 45 grader, och 45 grader har vi här. Så återigen, om vi tar sinus för 45 grader som vi fick ur den här, det är 1 genom roten ur 2. Okej, de har skrivit roten ur 2 genom 2 här. Jag kan bara snabbt visa varför det är samma sak som 1 genom roten ur 2. 1 genom roten ur 2. Förlänger vi det med roten ur 2 upp och nere, så får vi roten ur 2 gånger roten ur 2, som är samma sak som roten ur 2 i kvadrat. Roten ur 2 i kvadrat, då tar upphöjt med 2 och roten ut varandra, så där får vi 2 där nere, och där uppe fick vi roten ur 2. Så där ser ni att det är samma sak, så där står egentligen 1 genom roten ur 2. Och på andra sidan då, så inser vi att 225 grader är 180 grader plus 45 grader. Och 45 grader då gav 1 genom roten ur 2 eller roten ur 2 genom 2. Men här får vi då ombytt tecken för sinus för den vinkeln då. Så att där, så kan man jobba igenom hela ett helt varv, och då får man helt enkelt den här tabellen som ni har i formelbladet. Och allt jag behövde var att rita ut de här två trianglarna. En halv kvadrat med sidan 1, en liksidig triangel med sidan 2 som vi delar på mitten. Och det där är värt att veta, för jag kommer ibland att hänvisa till de här trianglarna då. Så det är så man fått fram de exakta värdena. Och det som står med pi här, det är radianer. Det är egentligen s-enheten för vinklar. Men det tar vi sen. Nu ska vi räkna lite uppgifter.